Hallå allihopa. Då var klockan 12 och Jimmy Wilhelmsson är här på scenen. Hallå Jimmy. Hej. Oj. Hej. Tack. Jag har inte sagt något än, så vi tar det sen. Du driver retrobloggen spelpappan.se. Ja, sen 2010. Ja. Och du har även skrivit två böcker, eller hur? Ja, tre faktiskt. Tre fler. Ja, exakt. Håller på med den fjärde och femte just nu. Den första heter Generation 64 ju. Ja, jag tänkte göra en snabb recap om det. Ja, och då tar vi det med en liten stund. Exakt, tar vi det då istället. Nu snor jag hela din planering här kanske. Ja, i princip. Men det, vi tycker det är jättekul att du är här. Jag är här för att prata om Amiga egentligen. Ja. För det är den senaste boken. Absolut. Väldigt bra bok. Tack. Måste jag säga. Jag har själv köpt den. Ja. Eller jag fick den rättare sagt. Jaha, okej. Okay. Mm. Så att... Då måste du säga att den är bra. Nej, jag gillar Amiga. Ja. Ja, som sagt, klockan är 12 och vi kör igång här med Jimmy. Exakt. Stick nu så jag kan inte sätta igång. Tack. Hej! Vad bra att ljud och allting fungerar och att vi tror att vi har internet och hela tjotablängen. Yes, jag heter Jimmy Wilhelmsson. Skrev för 2014 skrev jag en bok som heter Generation 64. Som handlar om de unga svenskar som växte upp med hemdatorn Commodore 64, som kanske är Commodores mest kända burk och som flest sysslar med idag. Mannen som håller lite hemligt boken här är ingen mindre än Mr. Z, som var en känd knäckare på den tiden. Han vill inte visa sitt ansikte fortfarande. Rätt många av de spelen vi höll på med på Commodore 64, här är då Asterix till exempel, byggde ju mycket på så kallade knäck, alltså spel som hade fått kopieringsskyddet avlägsnat. Vilket man inte var riktigt säker på om det var lagligt eller olagligt. Idag vet vi ju att det inte är lagligt. Men på den tiden var det alla gjorde och allting låg på kassettband. Och man inte hade diskettdrive och tillhörde de rikare. Vilket jag aldrig hade. Och det blev ju jättebra. Det var jättemånga människor som delade min passion för Commodore 64 och tyckte det här var en jättetrevlig bok. Jag vet inte, är det någon som hittar sig själv här? Jag ser er ändå inte när ni räcker upp, så det spelar ingen roll. Men det var väldigt mycket människor som tyckte det här var skoj. Det här är ett axplock från Twitter. Sen gjorde jag annat. Jag skrev en bok om svenska rollspelsrörelsen. Eller rättare sagt om de svenska rollspelen som gjordes av förlaget Äventyrspel. Den skrev jag tillsammans med Orvar Sävström, som ni flesta känner igen. Och då hade jag lovat att jag inte skulle skriva en bok om Amiga, därför att jag inte tyckte att det verkade så himla spännande efter att ha sysslat med Commodore-datorer i 2 år. Så därför skrev jag en bok om Amiga, och här är det så hög kontrast att man inte ens ser vad den föreställer, men det gör ingenting. Jag fick liksom hela tiden höra från folk, kan du inte fortsätta, kan du inte skriva även fortsättningen om Amiga? Så då gjorde jag det, och det var jätteroligt. Och den kom ut i juni. Jag har tyvärr inga böcker med mig här, för att jag skulle ha ett bord att sälja, men det blev krock med barn, kalas och grejer. Det där är min son förresten som sitter där. Men det blev en bok om Amiga i alla fall, och det är det vi ska prata om. Men grejen är den att jag har inte hållit ett föredrag om Amiga igen. Boken kom ut i juni och sen har varit semester, så jag har inte riktigt haft tid att ändra så här sidfot och sidhuvud. Så ni får stå ut med att det står Generation 64 här under föreställningen, och var istället glada över att det här är den första Amiga-föreläsningen jag gör. Jag antar att det blir fler under hösten. Det här är i alla fall en Amiga 500, som ni kanske vet. Och det jag tänkte prata lite om idag är lite hur bortglömd den har blivit. Det finns liksom inte så mycket Amiga här, och det finns inte så många som håller på med Amiga. Jag vet inte, nu ser jag inte, men hur många hade inte en Amiga när ni var små i Köpenhamn? Det är ju det bästa sättet att få jättemånga att räcka upp liksom. Hur många hade då en Amiga? Jaha, okej. Okay. Ja, nej men... Då hade jag fel, det är ju jätteroligt. Men det är inte så hemskt många som drar fram dem idag längre. Och det är inte så hemskt många som kanske kommer ihåg att den hade framförallt kändiskapet för att vara världens bästa speldator. Idag är nästan alla tunga Amiga-kodare i Göteborg, därför att det pågår ett demoparty som heter Datastorm exakt samtidigt. Det kallas timing. Å andra sidan så kan jag ju säga kanske vad jag vill då om kodning eller... Ja. Vilket jag inte kommer att göra. I alla fall, Amiga.
den typen av dator som var lite ovanlig på den tiden, därför att den var mycket metodiskt utvecklad. Redan 1984 började ett litet företag som hette just Amiga, som sen blev uppköpt av Commodore. 1984 började de bygga de här kretsarna, och olikt 64 vars utveckling ganska snabbt på slutet, så är alltså den ljud- och grafikkapacitet vi pratar om härstammar egentligen från teknologi från 1984. Men vi som inte visste vad Amiga höll på med, för oss så var ju det här det fetaste som fanns inom underhållningen. Någon som vet vad det här är? Det är videon Money for Nothing av Dire Straits, och det brukar räknas som världens första digitalt utvecklade, producerade video. Och det såg liksom så här ut, och det här är världens fetaste Quantel-grafiksystem som tv-kanaler använder sig av, som kostar miljoner styck liksom. Och det här var helt otroligt att blanda tv-skärmar med liksom Dire Straits och en gubbe med cigarr. Så vi som gillar datorer förstår att det här är ju fett, men det var ju inte riktigt så 64 ser ut. Och då i början på 80-talet, 84-85, så släpptes det ju demos till på CES och andra mässor som var för bra businessfolk. Och då var det bland annat den här bouncing ball-demot, som kanske är svårt att förstå idag, att det studsade en boll som snurrar, lämnar skugga, och varje gång den rör vid golv eller väggar så säger det boom, boom. Och det var en sampling som en av Commodore-killarna hade spelat in när han slår en sån här gummi-baseball-trä mot sin garageport. Boom. Och den blev jättefet och alla tappade hakan. Varför gjorde de det? Det är ju inte så fett. Jo, därför att det som syns här nere är ju workbenchen. Motsvarigheten till iOS och Windows. Och den kunde man alltså dra upp och ner och jobba med workbench medan den här höll på samtidigt. Det kallas multitasking. Det är ingenting folk bryr sig om idag, som alla datorer kan göra två saker samtidigt. Men det var jättefett med Amigan. Den hade alltså processorer och hjälpprocessorer som gjorde att man kunde göra två grejer samtidigt. Och den här släpptes lite senare. Det här är alltså inte gjort av Commodore, utan av en vanlig människa, höll jag på sig. Men en Commodore-fan. Det här är 24 bildrutor med ray tracing och skugga och grejer, där han visar en animering där han själv och omgivningen syns i kulorna. Kanon. Men vad har detta med spel att göra? Oj, nu får vi kontakta servern. Ja, inte sådär jättemycket att göra, därför att när Amigan väl släpptes 1986 efter mycket om och men, så bjöd man på den här reklamen. Kom igen, internet! When you were born, you had no idea how fierce the competition was going to get. All those eager achievers, determined to win the race for success. Being good isn't good enough anymore. To earn and keep your piece of the pie, you need an unfair advantage. A new way to make the most of your special talents and creativity. Hard work and ambition alone aren't enough to keep you moving up. Introducing Amiga, the first personal computer that gives you a creative edge. The computer with better color graphics, more speed and power than any other at its price. The only computer that lets you work on up to four things at once and makes every one of them more creative. If you want a better chance of winning the games you play today, you need Amiga. The bouncing ball. The first personal computer to give you a creative edge. Och här. Plupp. Och här. Plupp. Så. Jo! Och de som hade gjort Amigan, när de såg vad marknadsavdelningen på Commodore hade kokat ihop, så tappade de hakan. Och inte av glädje, utan vad fan var det där för skit? Amiga började nämligen som en spelkonsol. Man ville utveckla världens fetaste spelkonsol. Men 1984 var ett år efter den stora spelkraschen, som ni kanske hört talas om. Då liksom man får begrava massor med ET-kassetter i New Mexicos öknar och massor med stories liksom. Så att spelkonsoler var ute fram tills Nintendo i princip släppte sin 8-bitars. Så man byggde om, det var bland annat därför Amiga inte så lång tid, man byggde om den till en dator. Man gav den tangentbord och man gav den liksom en möjlighet att bli en dator. Därav har den här ambivalensen mellan speldator och användbar dator funnits under hela Amigans uppväxttid. Och därav den här fullständigt värdelösa reklamen. I
Och det här gillar inte utvecklarna. Så detta här är ett påskägg. Om du trycker in vissa kombinationer i en tidig workbench och drar i disketten hit och dit, så får du upp det här meddelandet. We made Amiga, they fucked it up. Det lär vara så att i England fick man ställa in 3 månaders försäljning därför att man ville ta bort det här, därför att det blev känt att den fanns. Det lär också vara så, jag vet i alla fall inte, ingenjören som gjorde det här är fortfarande okänd. Men de var inte så nöjda. Och mycket riktigt, Amiga 1000, som inte så många har idag, som Amigan först hette, fick lägga ner. Bara efter 8 månader i Sverige, 1,5 år i USA, och det sattes på en folk-Amiga. Det var mycket folk på 80-talet. Det skulle vara folkdatorer och folkbilar och allt möjligt. Liksom. Och då, naturligtvis, så blev det den Amiga vi ville ha, nämligen Amiga 500, som blev billighetsmodellen för barn, ungdomar, folk som ville spela, och så blev det Amiga 2000 för de som ville göra business. Och det var ju den här Amigan vi ville ha som jag vill illustrera lite med intro till Tarkan 2. Så här ska ju en Amiga låta. Kom igen internet! Det här är exakt samma grafik. Möjligheter, exakt samma ljudmöjligheter som utvecklades redan 1984. Men spelet är från 1990. Ja, ni fattar. Hur många har spelat Tarkan 2? Ja. Och det här körde man ju in bara för att visa kompisarna. Liksom. Då är det så att intro skulle se ut. Nu är i och för sig spelet ganska bra och musiken ganska cool i själva spelet också. Men, det jag skulle komma till är ju då, vad är då Amigas stora bidrag till spelbranschen? Och varför pratar vi egentligen så lite om det idag? Jag skulle vilja börja redan från början, 1986. Och den här är kul. Det är möjligt att ni inte kan läsa riktigt. Men det här är från en Amiga-tidning. 1986, som påstår att movie lovers who've always wanted to be directors need to be frustrated no more. The first interactive motion pictures were unveiled at Chicago's Consumer Electric Show by Master Designer Software. Cinemaware interactive movies are played on the computer. Man hade alltså på fullt allvar, den handlar inte om spel, den här handlar om att man på fullt allvar nu kommer släppa interaktiva filmer på Amigan. Det var så man sålde in det. Och det låter lustigt idag, men det var helt självklart på den tiden när det fanns en dator som kunde visa 4096 färger och skärmdumparna såg ut så här. Hela spelet Defender of the Crown från Cinemaware 1986 är gjort för att blända grafiskt och visa den tidens unga att nu kan du vara med i en Errol Flynn-film. Errol Flynn var rätt stort på 80-talet fortfarande, jag vet inte riktigt varför. En av de mest klassiska scenerna är ju när man slåss upp och ner för trappan med en fiendevakt, och de här skuggorna hänger ju med liksom i alla. Jag vet inte om ni känner till, men Jordan Mechners Prince of Persia är ju också, där är också fäktscenerna gjorda utifrån filmbilder från Robin Hood-film av Errol Flynn. Det var rätt mycket Errol Flynn på den tiden. Men det här var det stora bidraget. Det var inte längre blipplopp och pixlar på skärmen, utan nu skulle vi minsann in i filmbranschen. Och Cinemaware fortsatte. De gjorde Defender of the Crown, de gjorde en King of Chicago och en massa andra spel som skulle sätta folk in i film. Och det här är ett exempel från ett spel som heter, ni får se vad det heter, där inledningen är gjord för att vara filmisk, där film och spel ska närma sig varandra. Så till den grad att vi inte kan se skillnad på dem. Unchanged for millions of years, yet witness to a biblical prophecy come true that one day the meek shall inherit the earth.
IT kom från öknen. Nej men det ser löjligt ut idag, men jag menar, vi hade inte den tanken om film och spel tidigare. Och sen inser vi att film är ju inte spel och spel är ju inte film. Men här börjar hela, vi måste förstå att PC är blipp-blopp på den tiden och Macintosh är typ schacksimulatorer. Så att det här satte igång tanken. Det som också hände med Amiga, rollspel fanns ju sedan tidigare, men de var ofta väldigt textbaserade eller väldigt symboliska. Alltså ikoner som du flyttade runt och låtsades att det var en minotaur eller en stor krigare eller whatever. Ganska samtidigt med att Zelda kommer till Europa, nu får folk rätta mig om jag har fel, men är inte det någon gång på hösten 87? Är det ingen som vet när Zelda kom till Europa? Någonstans då. Jag säger det, påstår det, så får ni göra uppror sen. Och 1987 släpps också ett ganska okänt Amiga-spel. Som till skillnad, till likhet med Zelda består av skärmar så här. Men du har lite grundegenskaper som kan växa. Och det är ett grafiskt så kallat rollspelsäventyr. Men skärmarna är inga skärmar egentligen, utan du flyttar, alltså bakgrunden flyttar med dig, så det är inga laddningstider, du bara går. Och har du dödat någon ork någonstans i söder och går norrut och kommer söder igen, så ligger orken oftast kvar. Vilket var helt revolutionerande, men ganska okänt. Spelet heter The Fairy Tale Adventure. Någon jag tog mig upp. Släppte så här coolt i någon slags LP-skivfodral. Utvecklat av en enda kille som heter David Joyner. Det står Amiga-version här nere, men det utvecklades till Amiga och har portats sen till andra format. Anledningen till att det står Requires 512K är givetvis för att Amiga 500 släpptes ju med 512K, men Amiga 1000 gjorde inte, så att du måste ha extra minnet i din gammal Amiga. Och så här ser då hela landet Holm ut. Det här är alltså 17 000 skärmar totalt som han prickar in i en halv megabyte. Jag vill minnas att det dessutom var bara en disk, tror jag. Fairy Tale Adventure. Så att du kan liksom gå 17 000 skärmar över. Eller flyga, man skaffar en gyllene svan eller någonting på slutet och flyger runt. Men det var ett helt fantastiskt äventyr som trots allt inte så många kommer ihåg att ha spelat. Så rollspel förändrades. De flera man inser att man kan göra rollspel mycket mer grafiska. Och det ligger Amiga till stor del bakom. Den måste kontakta servern varje gång den ska. Det gillar inte jag. Den måste skicka det här till Säpo eller något. Men nackdelen med det här är ju att ofta var Amiga-spel rena bländverk, om jag ska vara lite kritisk. Ofta handlade det mer om att visa ett spels intro som en film, för att man visste att kidsen visade det här till varann. Om jag bara hade 5 minuter på mig att visa min kompis hur fet Amigan var, då var chanserna stora att jag satte på intro till Shadow of the Beast från 1989, som sålde tusentals Amiga 500 på sin tid. From Psygnosis. Här har musikern David Whittaker fått fria tyglar att sampla så fräckt han kan. Och det tar ju flera skärmar innan spelet ens liksom kommer igång, därför att man ska bli dazzled. Och så fortsätter spelet också. Det är ett ganska mediokert spel som spelräknat, men med liksom 8 parallaxscrollar och massor med färger hit och dit, så var det ändå liksom en storsäljare. En annan grej som Amiga var väldigt känd för, det var att konvertera arkadspel ganska bra. Det kallades ofta arkadmaskinen hemma, och jag skulle vilja illustrera det med ett exempel som inte alla vet. Att Silkworm från 1988, ett ganska känt Amiga-spel, egentligen är ett arkadoriginal. Och det här är ju liksom det här är ju en sak, det här är ju introskärmarna, men själva spel, det här är alltså Amiga till vänster och arkadet till höger.
Och även om spritarna är mycket större här och det är mer detaljerad grafik i bakgrunden, så räknades det här som en riktigt, riktigt bra arkadkonvertering. Jag vågar till och med påstå att alla levlarna fanns med, för det fanns ju arkadkonverteringar även till Commodore 64. Ghost and Goblins är ju en sån. Men där slutar ju 64-spelet vid första mellanbossen. Det är liksom spelets slut. Medan arkadspelet fortsätter ju tills du möter liksom Asmodeus eller vad han heter, jag kommer inte ihåg. Men det här är då en väldigt trogen som flyter väl, och dessutom ett ganska bra spel, därför att man kan spela två stycken jeep och helikopter, och den som är lite bättre kan köra jeepen därför att den är svårare, den är ju fast i marken och kan bara hoppa lite medan helikoptern är i fri att köra som man vill. Så det var ett alldeles utmärkt spel att spela med sin lillebror typ. Oj. En annan sak är ju, och kanske den sista tror jag, är att Amiga låg ju faktiskt bakom helt nya spelgenrer. Det är många som känner till spelet Populous, och det är ju Bullfrogs första riktiga genombrottsspel. Nu tappar jag hans namn. Peter Molyneux. Ja. Det är hans första riktiga spel som verkligen slår. Och det här är ju, det släpps på Amiga, men samtidigt lite grann även på Atari. Och ett slags, vad ska man säga, god game. Där du har mark, land, territorium. Bestämmer var en ledare ska gå och vad ledaren ska hitta på. Men du kan inte bestämma vad folket ska göra, utan de gör vad de vill efter de förutsättningar du ger dem. Så du kan till exempel jämna landet för att de ska bygga. Och till andra kan du då sätta igång lite katastrofer och annat kul som gudar håller på med. Och så handlar det om att du är två eller fler motståndare där det slutar med att du ska besegra och ha ihjäl alla de andras. Termen för sådana här typen av spel kom senare, långt senare faktiskt, inte från 1993, att kallas 4X. Och jag tror att det var en spelrecensent som recenserade Master of Orion, om jag inte minns fel, som myntade den här termen. Men det finns alltså grund till den redan i Populous. Om man då ska vara lite som kritiskt, det har ju en väldigt tydlig expand och en väldigt tydlig exterminate-grej. Exploren är ju lite grann begränsad. Exploiten, det vill säga att ta ut resurser från grejer, finns inte alls. Men det är åtminstone en början. En annan sak som är väldigt, väldigt rolig med Populous är att det är ju att 1989 så kördes ett Europamästerskap i Populous. Och det var inte bara så att folk kom och spelade, utan folk spelade från fyra länder över nätverk. Så först samlas man i Sverige på Datamagasins redaktion och spelar mot varandra bara svenskar. Och då vann en kille som heter Jens Sko. Inte Jens Sko, utan Jens Sko. Det är lite dansk. Från Göteborg. Han är med i boken för övrigt. Generation 500. Och han vinner då här på Datamässins redaktion. Och får sen möta i semifinal en engelsman, en tysk eller en fransman. Som satt på sina respektive största datatidningars redaktioner. Jag tror engelsmannen satt på Electronic Arts. Som heter utspelet. Jens åker ut i semifinalen. Men det är liksom, för mig, jag ska inte säga att det här är Sveriges första e-sportturnering, jag ska inte gå in i dem vem som är först, men det är jäkligt tidigt. Och det kallas naturligtvis inte e-sport här, men det är alltså Populous över nätverk i ett Europamästerskap. Det gjordes bara en gång, så han, Jens, är fortfarande svensk mästare i Populous. Mm. Är han någon e-sportare här? Är han någon från... som anordnar e-sportturneringar? Ingen. Ja, hälsa dem att Populous är up for grabs. Liksom. Och som avslutning, jag har ingen aning om vad klockan är, men som avslutning skulle jag vilja säga att Amiga, folket på Commodore, var inte helt fel ute. Därför att Amiga var också upphov till en rejäl experimentlusta. Många av dem som senare idag klockan tre tror jag kommer David Jacobi ska prata om demoscenen, både knäck och hacking och demo och allting. Och många av dem som ger sig in i Amiga blir spelutvecklare sen. Just det jag tänkte visa är från en norsk grupp som heter Spaceballs, och som naturligtvis allihopa gick vidare till Funcom, som blev en norsk tidig spelutvecklare.
Ni som har spelat Winter Gold, tror jag det heter, på Super Nintendo, kanske känner igen de här skuggfigurerna i menyn. Det är nämligen samma kille som utvecklar ett eget verktyg för att göra en musikvideo. Cirklarna slut, så ser ni. Det är Money for Nothing, och ett gäng år senare så sitter folk hemma i sin egen kammare och gör musikvideo med Amiga. Jag kan tillägga att det här är alltså inspelat utanför Haldens fästning i Norge, där Karl XII har slagits, fick jag höra. Och sen är den körd i en egenutvecklad mjukvara som fångar 3D-modeller. Lite, även om ni kanske har sett redan. Det är ett ganska känt demo, nämligen. Så jag vill påstå att det här är nog Amigans första musikvideo och hela upphovet till att demoscenen har fått ett rykte om att vara att demos är musikvideos. Det var inte så från början, utan det var teknikdemonstrationer. Men efter det här så blev allt fler demos gjorda som musikvideos. Och jag skulle vilja säga en sak till för att påa en annan föreläsare, och det är Martin Lindell som kommer väl om en halvtimme. Och det är nämligen att, som alla säkert vet, så vår egen spelindustri tog ju jättelika steg genom att en sån här demogrupp, The Silence, blev till Digital Illusions. Och jag skulle vilja avsluta hela det här med att köra musiken till det som då om en halvtimme väl ska bli Martin Lindells lilla uppvisning. Så tack så hemskt mycket för att ni har lyssnat. Är det någon som har Pinball Dreams att sälja på original?